Hallå och välkomna tillbaka till Kalmar FF. Äntligen, det har varit lite uppehåll nu under sommaren, men vi är tillbaka och vi kommer köra som bara den nu under hösten. Jag hoppas att ni är taggade på den här online-saven. Detta avsnittet dock, det kommer vara något alldeles speciellt, känner jag på mig. Vi kan bara snabbt bara kolla. Sen senast vi träffades har vi bara vunnit med 2-1 mot toppenlaget IFK Norrköping med 2-1 efter att de kvitterade, eller reducerade i 92. Totalt sett en otroligt dominant insats från början till slut kan man väl säga. Och det lämnar oss med 4 matcher kvar. Och vi ligger på 3:e plats, vilket är galet. Och nu möter vi Djurgården. Skulle vi vinna så finns det en liten chans att vi skulle gå om dem. Det tvivlar jag på. Men vinner vi nu mot Djurgården som vi möter nu, så har vi en väldigt bra chans att nå Europa. Och det är ju någonting jättestort. Jag vill bara först kolla in Elohim Kabore från ASEC Mimosas, klassiska klubben som man tar eller värvar spelare från. Och jag tycker han ser ruggigt spännande ut. Bara 17 år och har redan några av dem absolut mest nödvändiga statsen. Avslut, bollmottagningar, dribblingar, teknik. Perfekt för en offensiv spelande forward. 14 i pay, acceleration, 14 i fart. Bra smidighet, bra spel utan boll. 14 i spel utan boll, 12 i beslut, 12 i kyla. För en 17-åring. Jag är otroligt taggad på att få in honom när det nu blir. Jag är inte 100% hur det blir med när han fyller 18 också. Men vi kommer gå in i matchen mot Djurgården här med vår 4-1-3-2 kan man säga. Mosa får inte vara med, så att Mutin Banyoko kommer in där tillsammans med Christensen på topp. Hallberg, Tore, Gustafsson, Ackman, Sätra, Moro, Davoud Kia och Johan Karlsson. Ni kan väl också pausa videon, kommentera vad ni tror, hur ni tror matchen slutar. Han ställer upp med den formationen han alltid gör. 4-2-2-2 och det är Logbo och Jävla på topp som är de riktigt farliga spelarna. Lukas Sosa vet jag att jag tror, undrar om inte jag hade honom i Kalmar FF i någon annan save som jag köpt med Kalmar FF. Jag vet inte riktigt. Men där skakar vi hand på något fel har blivit att vi var exakt likadan manager. Oj, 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 vi kör riktigt sakta. Jag tror det är Lars Burm som bestämmer hastigheten för att det är han som har dratt upp spelet. Men vi har, eller håller han på att göra ändringar? Kan vara så att han håller på med lite så här motståndarinstruktioner. Kanske pressa någon specifik spelare eller liknande. Eller är det vi som ska ha en highlight redan? Nej, där blev det lite snabbare. Och vi förlorar bollen direkt. Är det Djurgården som ska göra någonting här? Direkt istället. En minut spelade nästan. Och Jävla är offside. Vilket det är ett gott tecken för vår backlinje att vi kan ställa dem offside. Förra matchen vill jag minnas att vi faktiskt vann väldigt, väldigt rättvist mot just Djurgården. Eller mot Djurgården. Och förhoppningsvis kan vi göra någonting liknande här. Men Djurgården, alltså han är svinbra tränare. Och Djurgården är svinbra. Men där vinner vi bollen. Gustafsson, Hallberg. En liten för dålig passning, annars hade vi någonting där. De här bakom backlinjen kommer vara förödande. Han missar! Han missar. Kommer backa tillbaka lite mer med backlinjen. Se om vi kan förstöra det av de bollarna in bakom backlinjen. Kan göra att vi bjuder in till lite för mycket press. Men jag känner att det där kommer bli mål någon gång under matchen om vi tillåter dem. Mutin Banyoko är lite skadad, så jag får se om vi behöver byta ut honom. Men här kommer vi på högerkanten. Johan Karlsson ganska ensam. Men kan han få in ett inlägg här till typ Christiansen, så Christiansen Mutin Banyoko, han gör det! Panache Mutin Banyoko gör mål. Och han har gjort mål mot Djurgården tidigare. Nu gör han det igen. Det är ett inlägg från Johan Karlsson, tror jag. Nej, det är ett inlägg från Hallberg in till Carl Gustafsson som nickar ner den till Mutin Banyoko, som inte har några problem att avsluta det där. Han dunkar upp den i nättaket. Men här kommer Djurgården. De kommer, Jävla är fri. Och den går i ribban! Herregud, det luktar mål lång väg. Men än så länge klarade vi oss, och den highlighten kan väl lägga ner, kan jag tycka. Djurgården känns farliga. Men vi leder matchen. Alltså jag ska göra något jättedumt nu. Jag ska testa någonting
som ni kommer se när nästa Sassuolo save kommer. Och det är att jag kommer som jag har testat i den taktiken, och det är att spela två mittbackar på understöd. Jag tänker i mitt huvud, här kanske det blir mål, det blir det inte, utan det blir en hörna. I mitt huvud tänker jag på att de kommer försöka gå bakom backlinjen. Om vi har två stycken mittbackar som faller ner plus en halvback, så kanske vi gör det typ omöjligt för dem att komma in bakom backlinjen. Då behöver vi dock inte ha att vi backar tillbaka mer, för det gör vi lite automatiskt, kan man tänka. För jag vet ju att han spelar två offensivt spelande forwards. Det är inte några bollmottagare och så. Då kan vi lika gärna låta dem falla med de anfallarna. Och än så länge har det faktiskt funkat väldigt, väldigt bra. Jag kommer inte göra några byten just nu. Mutin Banyoko får fortsätta. Det här kan vara en av hans sista matcher han gör för klubben. Eller föreningen. Eftersom att han är inte jättebra egentligen. Han gillar bara att göra mål mot just Djurgården. Och jag kan tänka mig att Lars Burm har lite panik just nu. Bottasektionen ser wonderful ut. Vi vill ju nå Europa League om det är möjligt. Jag tror dock att det kommer bli en lång andra halvlek med mycket chanser åt Djurgården. Börja med defensivt inkast för Djurgården. Kan vi vinna tillbaka den här? Davoud Kia, som vi tycker väldigt mycket om här i föreningen. Moro Turi ut till Johan Karlsson, som har en dålig mottagning. Väldigt, väldigt dålig mottagning. Det där måste han göra bättre, och istället för Djurgården lite gratis tillbaka bollen. Och istället så känns det jobbigt. Jag hade lite optimism för att det kanske skulle lyckas göra ett mål och göra det till 2-0. Men här kommer Djurgården istället. Logbo samlar upp bollen ut till Dahl på vänsterkanten. Dahl utmanar. Och det här känns riktigt farligt. Det här känns riktigt farligt. Dahl, och han sätter den. Första målet för säsongen. Klassiskt att man blir lite bekväm i halvtid, och så kommer det andra laget ut tända till tårna. Och tyvärr leder vi inte längre den här matchen. Men ett offensivt inkast. Jag tycker vi har klantat oss lite för mycket, alltså. Lite för mycket slarv. Men här kommer Mutin Banyoko, som gillar att göra mål mot Djurgården. Hittar in till Johan Karlsson, som bombar hit bollen, och han får hela Kalmar FF att skrika ut sin glädje, säger kommentatorerna, och jag håller med. Mutin Banyoko med assisten och ett direkt svar på deras kvitteringsmål. Precis vad vi ville se. Mutin Banyoko med en dunderinsats här borta mot Djurgården. Och vi leder matchen igen. Och nu är det helt plötsligt ett momentskifte eventuellt. Men här kommer Djurgården igen. Sosa ute på höger kanten, Alexis kommer fri och hittar in till Logbo. Jag har gett upp det här att ha understödjande mittbackar. Jag känner att det känns inte som att det funkade så jättebra, om jag ska vara helt ärlig. De har gjort två ganska billiga mål nu. Det är bättre att vi försöker trycka upp dem lite och ställa dem offside, I guess. Men det var tråkigt. Och här kommer Djurgården igen. Det känns inte som att det är vi som kommer göra mål här. Av någon anledning, jag vet inte vad. Men det känns som att Djurgården är lite för starka för oss, kan man väl säga. Lichholm till Mologeta, ut till Dahl på vänsterkanten. Går förbi Johan Karlsson, som haft det tufft förutom målet. Men vi får tillbaks den. Varför känns det som att vi ska göra ett misstag här någon gång? Johan Karlsson, Sätra. Kan vi ta det lite lugnt här? Hallberg, Turi, ut till Johan Karlsson. Johan Karlsson blir av med bollen. Han har haft det tufft där. Här kommer Logbo. Jag ser att Alexis är fri. Och Alexis gör mål. Mål nummer 10 den här säsongen. Och det är bara för dåligt från våra mittbackar, som totalt går bort sig ännu en gång. Jag kan lika gärna ta ut båda, för att de är lika dåliga båda två. Så Sjöstedt och Bergqvist får komma in. Och sen drar vi upp Islamovic som bollmottagare istället. Och Gojani kan komma in istället för Turi, som har varit dålig. Och sen gör vi honom till en defensiv spelfördelare på understöd. Nu kommer vi troligtvis förlora den här matchen, men jag känner att vi måste gå för att, så att vi kör den här taktiken, och så hoppas vi på det bästa helt enkelt. Vilket troligtvis inte är så jättebra. Islamovic är inte tillräckligt het där, alltså. Och Logbo är fri, Sjöstedt.
Och här en frispark för Djurgården nu som kan punktera den här matchen. Det är ändringar för Djurgården, så jag tror inte att det var något läge riktigt. Och vi har en hörna. Vi har en hörna. Hallberg. In till Islamovic som nickar utanför. Det är så nära att vi snor åt oss ett par poäng. Och vi har väl inga byten kvar. In med Axel Svensson. Vår ungdomstalang. In med honom. Vi förlorar matchen och så är det med det. Det är ingenting att gråta över. De gjorde bytet. Jävla gick ut. Alexis gick in och sen, ja. De utnyttjade våra inte så snabba mittbackar. It is what it is. Vi går vidare helt enkelt. Nu måste vi vinna de tre sista matcherna mot Göteborg, Helsingborg och Malmö helt enkelt. Ja, ni vet ju vid det här laget att Göteborg, de vinner man bara över. Så är det 4-0. Mosa, Mattias Christensen, Davo De Kia och Melke Hallberg gör att Europaplatserna känns troliga. Jag vill inte prata om det. Vi reducerar och kvitterar och sen 3 minuter senare gör Jakob Bus 3-2. Alltså han busar till det. Och gör 3-2 i matchen och vi förlorar mot Helsingborg. Tabelläget med en match kvar är att vi har chans om Häcken förlorar sin match mot Värnamo som inte har någonting att spela om. Om vi vinner vår match mot Malmö FF som inte heller har någonting att spela om så kan vi gå upp på en tredje plats. För det är inte så att jag trodde att det skulle vara att den fjärdeplatsen går till Europa, men så är det inte. Utan det är, vi måste upp till tredjeplatsen. För fjärdeplatsen går till vinnaren av Svenska Cupen. Så jag har varit lite ute och cyklat. Men det här kommer bli laget. Gojani, Hallberg, Gustafsson, Ackerman, Christensen och Kurbanli på topp. Mot Dimbani Åker får komma in på bänken. Och så åker vi helt enkelt. Malmö FF mästare för den här säsongen. Och vi måste hitta ett sätt att slå dem helt enkelt. Och vi får ge dem en sån här hederparad eller vad det heter för att de har vunnit. Det känns så där. Det är i alla fall inte Henrik Rydström som går ut här som tränare, utan det är Ralf Hasselhutti som går ut. Och där får du nog med det. Det där vill vi inte se mer av, utan här vill vi sätta dit dem och visa att vi är på någorlunda deras nivå kanske, eller så krossa dem och så här. Men förhoppningsvis inte Davo De Kia. Gojani Gustafsson ut till Axel Lindahl som har varit fantastiskt de senaste tiden. Hörna, Hallberg in till Christiansen som inte får. Och Gojani, och den går precis över. Vi har börjat hett i den här matchen, men det har även Häcken som har tagit ledningen mot Värnamo. Och då spelar det ju ingen roll tyvärr vad vi gör i den här matchen. Förhoppningsvis kan Värnamo gör oss en tjänst och komma tillbaka i den matchen. Sätra, Ackerman, Gojani, Gustafsson. Det här är fint spel. Och Gustafsson klipper till med en fel fot. Men den går tätt utanför. Det är i alla fall vi som har lägena i matchen. Halvtid, och eftersom att Häcken vinner Värnamo så känner jag mig inte superstressad att behöva forcera fram ett mål. För jag tror att Malmö kommer göra ett mål snart. Det är en klassisk så här, direkt in på andra halvlek. Mål känns ofrånkomligt. Men det står 2-0 mellan Häcken och Värnamo. Det kommer tyvärr nog inte bli någon dramatik i den matchen. Och inte i den matchen heller. Vilket gör att vi troligtvis slutar på en fjärdplats. Jag vet inte om det är något lag som egentligen kan gå om oss. Jag tror inte det. Möjligtvis Norrköping. Men de får ju stryk med 2-0 mot Djurgården som gör oss en tjänst faktiskt. Det är väl mysigt ändå. Här kommer Davo De Kia. Kan vi avsluta säsongen på ett fint sätt? Davo De Kia går Mosa till Carl Gustafsson som gör sitt andra mål för säsongen. Vi leder med 1-0. Värnamo, kan ni vakna lite eller? 3-0 till Häcken. Det blir ingenting där. Det blir ingen Europa om vi inte vinner Svenska Cupen. Men jag är otroligt nöjd med säsongen oavsett. För 1... vi slutar 4, vilket är fantastiskt. Vi är riktigt starka stora delar av säsongen. 2, Jelusen vinner inte Allsvenskan, vilket gör att vi fortfarande kan vinna Allsvenskan före Djurgården och Jelusen, vilket är, för mig är det fantastiskt. Jag blir glad. Men han kommer gå för att riktigt hårt nästa säsong. Och vi har 0 i cash. Så att, ja men det är vad det är. Vi har inte vunnit den här matchen. Det är 89:e minuten, men Melke Hallberg vinner det snyggt. Mosa Kurbanli till Carl Gustafsson för sitt andra i matchen. Han gör sitt tredje för säsongen.
Och det är vår lilla gullegris som än en gång kliver framför oss och gör jobbet helt enkelt. Jättefint spel. Mosa håller upp den och hittar Carl Gustafsson i djupet som placerar den förbi före detta mål. Kalmar FF-målvakten Ricardo Friedrich. Zetterström spelar bara i målet. Vi har ju... Zetterström är lite av ett projekt för mig. Han ser väldigt bra ut men han presterar väldigt dåligt. Så därför tränar vi honom väldigt mycket för att han ska förbättra sitt positionsspel. För det är egentligen det sämsta om man tar reflexer, positionsspel och smidighet som jag tycker är liksom de tre nyckelegenskaperna när det kommer till målvakter. Så är det den som ligger lite efter. Så får vi upp positionsspelet så han står mer på rätt plats och så. Så kommer han förhoppningsvis prestera bättre. Men vi slutar på en fjärde plats. Det blev ingenting, inget värna. Trots att han gjorde ett mål i 90, eller 89. Så räcker det inte för oss. Vi slutar som sagt på en fjärde plats. Och det är allting för det här avsnittet. Vi ska ha en liten, jag och Jelusen ska ha en liten rundown som nästa avsnitt. Där vi snackar om saven, snackar om säsongen, förväntningarna, vad vi tycker, vad vi inte gillar och så. Jag hoppas att ni är taggade på det, så får ni ha en jättefin kväll. Tack för mig!